Sådär, ja. Nu ska my brother here who sitta och äta som ja, men därför att alla engelsmän and the Swedes are going to förstå. Ja, men vi kollar då. Vet inte ens om jag filmar. Vad kommer inte kolla stå på den? Va? Den. Use a micro drop in your favorite dishes to enhance your taste sensation due to the freshness of my product cottage. Ja, inte due to freshness. Ja, det förklarar vad man ska ha den på. Ja. Men det är ett svårt val han kan välja på smaker. Ja, men det, jag vet inte, jag skulle ha på nudlar, men ingen av dem står nudel på. Nej, det är ju inte nudelsmak på dem där. Nej, men jag tänkte ha den till nudlarna. Du bara ta något som låter gott. Ja. After death. Sudden death. Blairs jalapeno death. Original death. Ja. Exalt hot. Hot test. Mild. Mild. Är den stark den? Nej. Mild. Mild. Jag hoppas att det är som den pajkäppar alla, annars blir jag besviken. Fast ja. Det var inte samma märke, den hette något annat. Det var någon som smakade direkt, vad tyckte du dricker? Jag har smakat också. Nej. Jag slickade rent hela skeden, så jag stod och hinkade mjölk och vatten, typ 3 glas mjölk och... Eller en vatten drack jag inte, jag drack bara mjölk, men jag tror jag drack 3 eller 4 glas mjölk och den stora jävla halvliter glas. Jaha. Filmar du den? Ja, jag filmar. Jag tror det här. Är den hottest på nörd eller är det bara skitsnack? Nej. Jag behöver ta en stricka efter den här. Va? Jag ska prova en annan. Det är en mikrodropp när jag tar i. Mm. Åh oh, fy fan. Hö. Den var starkare va? Den var starkare. Smaka. Låka. Nu är ditt ansikte rött också. Den här var lagom. Smakar skit. Det är roligare att filma dig just nu. Jag smakar efter att jag har filmat klart ditt ansiktsuttryck. Det räcker nog som ett hår i alla fall. 5 av 5 alltså. Kanongod. Den typ segflyter då. Ja, den var jävligt mycket starkare än den andra i alla fall. Men det är fortfarande inte i närheten av den som var på köparen. Om du inte var i närheten på den här, du vill inte veta vad du har ätit. Det vill du inte veta, du kan åka ner dit någon gång och prova. Mm. Om de har kvar den. Nu tog han XX, vad heter den? XXX Hot? After death. Jag har redan fått sudden death, så det är väl after death som har fattats. Den var uppenbarligen inte lika stark. Nej, den där var starkare. Jag har lite problem här med att få upp den sista. Jag har en idé. Det sjuka är att han inte får upp den mildaste. Det är bara för att man inte ska få dricka den. Eller äta den, eller vad fan man ska göra. Ska han prova den milda? Mild. Jalapeno också, är jalapeno vidrigt. Jalapeno är gott. Feferoni är äckligt, men jalapeno är gott. Smakar inte ett skit till. Det smakar något, men det smakar inte starkt. Den är för barnen.
Fan vad den här vibratverkan ska komma till hem.